Mitt namn är Oddbjørn Hjelmseth. Är nu på flatmarka ned i Nittedal, men ska till Ålesund och uppleva både det ena och andra, vet du. För många år sedan så var jag på Axla lekene, men nu är det en helt annan arena. Det är B2B arena och där jag var inne och så på en lista. Där är ju hela alfabetet av folk som kommer. Och det blir så fantastiskt kul. Så kom till B2B arena torsdag 29 augusti. För där kommer jag på läge och det kommer att bli dritkult.